Det finns många människor som har varit goda förebilder, både levande och döda, modiga, uppoffrande och banbrytande. Människor som gjort världen lite bättre att leva i. Moder Teresa som vårdade det döende i Calcuttas slum. Martin Luther King som kämpade för ett USA fritt från rasism. Prästen Peter Wieselgren som på 1800-talet lyfte Sverige ur alkoholträsket. Jesus är också en förebild för många. Men för mig är han mer, mycket mer än en förebild. Han är inte bara inspirationen till ett rikt liv. Han är själva livet.